som en pass upp, säg trevliga saker, håll med vad gajer. Nu glömde på honom. Men kom ihåg vad jag sa, och det gäller dig med, Janne. Ja, men vad fan, jag skulle väl aldrig... Nej, inte jag heller. Nej, håll tassan borta från Stockholmsdorsan. Som Stor Erik sa, annars änden upp i någon betong för ort och storsa horren som någon löpsklämmelhona ner man sitter i åna, och du vet inte om du är hem eller bort där i lägaheta. Fan. Sirin och Björn? Nej. Björn fritt, vars vi vet. Det var då och Kajmi lavinfara skrikförbud. Du Olle, du stann hen och glöm på rasperslavinen. Jag körde på dragbanan, du Jan, jag kan väl dra bort med bäng. Hej. Trevligt att råkas.